Ja men hej och varmt välkomna tillbaka till O-ringen TV ska ni vara. Tillbaka igen inomhus. Jag hade faktiskt tänkt att vi skulle vara utomhus den här gången. Men tyvärr så blev Janne, som jag skulle spelat in med, han blev sjuk. Så det fick bli lite av en nödlösning den här gången. Men jag tänkte i alla fall visa lite gamla klipp utifrån Lunsen. För att vi vill ju ändå ha lite skogsklipp. Det var ju ett tag sedan nu så att det vore ju kul ändå. Så att det blir lite sånt. Och det jag tänkte att vi skulle göra är faktiskt en liten övning tillsammans. Där vi övar på visualisering. Men innan vi gör det så ska jag också bara avslöja, för 2 veckor sedan så körde vi en liten tävling. Och ni som vann den tävlingen, det ser ni här på skärmen nu. Och det bästa är om ni bara skickar oss ett meddelande på antingen Facebook eller Instagram då och skriver eran adress så att vi kan posta det här till er då. Så ett privat meddelande till oss bara. Skicka det. Men idag så hade jag faktiskt tänkt att vi skulle snacka om visualisering. Något som är väldigt viktigt i orienteringen såklart. För det handlar ju om att översätta kartan från verkligheten. Så att ta det som vi har på kartan, föreställa sig det i huvudet och försöka bilda en bild av det, hur det ser ut i verkligheten då. Så jag tänkte att vi skulle göra en liten övning faktiskt. Jag tänkte att vi ska titta på, ni får först ett litet kartklipp och på det kartklippet ska ni försöka visualisera. Hur ser det ut i verkligheten? Och när ni har kikat på det lite stund, ja då får ni ett klipp när Janne springer igenom själva klippet där då. Och då ska ni få se hur stämde det mot verkligheten mot er bild då. Jag tror att det kan bli en ganska bra övning. Så här kommer det första klippet. Okej, så här har vi det första kartklippet då. Och löpvägen går som så här. Och jag rekommenderar att ni tar en paus nu och läser in ordentligt här nu då. För nu börjar löpvägen här då. Och då börjar vi på den här hjälpkurvehöjden då, som ni ser. Och så går vi ner i det här kärret. Och sen så ska vi sikta upp på den här gulåshöjden här då på andra sidan. Och vi går ut på den här lilla knölen där på sidan av den och över till den vita höjden. Den vita höjden här på andra sidan då som vi går upp på nu. Och så över mot den här avlånga punkthöjden som vi har nu och så vinklar vi upp lite vänster. Och glider igenom det här lilla diffusa området här då, där vi har en liten punkthöjd som vi passerar precis där då. Och nu kan vi spana bort och se det här branten här borta. Som ni kan se här efter det här lilla krånglet. Glider upp mellan de här två höjderna, den stora höjden och den lilla höjden. Och det är det. Hur gick det där då? Gick det bra? Jag kan tänka mig att om man är van vid den här typen av terräng då klarar man säkert det hyfsat bra att översätta bilden. Och det här beror ju väldigt mycket på vad är man van vid. Om man är väldigt duktig på en viss typ av terräng, om man har sprungit väldigt mycket kring Uppsala-trakten till exempel, ja men då är det säkert då går det ganska bra säkert också att översätta bilden. Och det här är ju väldigt viktigt när man kommer till en ny typ av terräng också, för då gäller det ju verkligen att kunna hantera det här med översättningen. Det här är ju ett väldigt bra sätt om man är ny till orientering också, att lära sig att översätta kartan. Titta på kartan innan ni går ut. Försök tänka er, hur kommer det se ut i naturen? Och sen ger ni ut och springer på kartan och ser om det faktiskt stämmer överens. Vi kör igång det andra klippet också, så tycker jag, så får ni se hur det ser ut. Här kommer det. Yes, det andra kartklippet har ni här. Pausa nu och läs in er. Det är den här vägen vi ska springa. Och så när ni känner er redo igen så kör vi igång löpningen just nu. Yes, nu är vi uppe på den här första lilla höjden här som ni ser kanten där. Och sen så går vi ner. Och sen så upp på sidan av den här lilla höjden. Precis innan vi har branten här framme nu då. Passerar precis där över en punkthöjd också. Och sen så går vi upp över det här flackare området. Och här är det ju diffust. Men vi har en avlång punkthöjd som vi passerar till höger om där nu då. Och sen så går vi ner i det här området precis till höger om de här två avlånga punkthöjderna nu då. Ett väldigt diffust område det här. Mycket flyter ihop. Ja, hur gick det där då? Gick det bättre tyckte ni?
om man blir duktig på det här med visualiseringen, ja, då får man ju också in det här som vi snackar om i avsnitt för 2 gånger sedan var det nog, va, tror jag, flytet. Det blir ju mycket enklare att föreställa sig hur kommer det se ut här framöver här då. Och det är ju väldigt viktigt för att få det här flytet att rulla på då också. Så träna verkligen in det. Inför det här 3D nu då så tänkte jag faktiskt visa löpvägen här. Och ni kommer inte få någon hjälp den här gången av mig. Utan den här gången så ska ni försöka visualisera vad det är jag ser längs den här löpvägen. Och sen när ni ser klippet då, försök titta och ser ni alla, så många som möjligt av de här kartobjekten då som ni får läsa in nu, ska ni försöka känna igen då sen när det här löpklippet kommer då. Så försök visualisera och memorisera så mycket ni bara kan nu på det här sista klippet som kommer nu. Okej, det allra sista kartklippet, och här får ni då klara er själva. Så pausa nu och läs in er noggrant. Löpningen, den börjar nu. Ja, det var det 3D-klippet och faktiskt allting jag hade för idag. Det här är jättebra att öva på. Ta en karta, visualisera innan ni går ut och sen så kliver ni ut i skogen och kika på hur det faktiskt ser ut. Jättebra övning. Men nu tänkte jag bara berätta inför nästa avsnitt. Normalt så skulle vi ha släppt det här nästa avsnitt som kommer om 2 veckor då, alltså måndag den 21. Men vi tänkte faktiskt bjuda på, precis som i fjol, ett litet extra spännande avsnitt, ett litet julspecialavsnitt. Och det kommer vi att släppa på självaste julafton klockan 6 då. Så det blir inget avsnitt nu om 2 veckor på måndag den 21, utan det kommer att komma upp den 24 på julafton då. Så det kommer bli superkul. Och om ni inte vill missa det så glöm inte att följa kanalen och klicka i klockikonen så att ni får en liten notifikation då när vi släpper det. Och om ni tyckte att det var kul att visualisera lite tillsammans här så får ni gärna trycka en tumme upp. Och annars så ses vi på julafton, så får jag önska er en trevlig december fram till dess. Ha det bra, hej! Det kan ju vara väldigt svårt att... Överraskningar, chocker, överraskningar. Men innan vi tar och hoppar in i den här tävlingen då så tänkte jag... Fantastiskt trevlig... Advent. en fantastiskt trevlig tid fram till julaftonskväll då vi ses igen.